Men med det så lämnar jag ord och bild till Johan. Varsågod Johan. Tack Annika. Som sagt, jag ska berätta lite om containers, cloud native och Kubernetes. Lite vad det är och hur man kan dra nytta av det. Och precis som Annika säger, avbryt gärna och ställ frågor i chatten så får vi en lite mer interaktiv diskussion tillsammans. Vad jag tänkte prata om idag är lite begrepp runt containers, runt Kubernetes som många säkert har hört talas om och det lite bredare konceptet om cloud native computing. Varför man skulle vilja anpassa eller börja använda de här teknikerna. Lite om vad som krävs för att komma igång och hur vi på Elasticsearch har sett en del framgångsrika och kanske lite mindre framgångsrika implementationer av de här teknikerna och dela med oss av en del erfarenheter däromkring. Så, rakt på sak, vad är då en container? En container är ett sätt att paketera en applikation och all typ av mjukvara som behövs för att köra den här applikationen. Det kan vara olika bibliotek eller runtimes. Till exempel en virtuell maskin för Java. I en portabel mjukvara som vi kallar för en container. Och det här gör man för att om man väl har paketerat ihop den här containern kan man köra den många gånger i olika typer av miljöer. Den är också väldigt liten och lättviktig och den får en viss isolering mot andra containers. Och som vi ser här till höger kommer ju analogin då från fraktindustrin där man tidigare hade alla möjliga typer av lådor och förpackningar för att frakta gods. Men så småningom standardiserade man på en container som har ett visst format. Och i den här containern kan man stoppa vad som helst då. Man kan stapla dem, man kan lagra dem i hamnar, man kan skicka dem med lastbilar, med båt, med tåg och så vidare. Och på samma sätt, om man har en containeriserad applikation så kan man köra den i olika miljöer. Den kan köra på en utvecklares laptop, den kan köra i lokalt litet testkluster och den kan köra i stor skala ute i moln. Och lite om tekniken då, så vad man har är att man har sin infrastruktur med några servrar som man kör ett operativsystem på. Och ovanpå detta har man då en containermotor som ser till att dessa containers kan köra och då kan då flera olika applikationer i sin lilla container ha sina olika bibliotek och binärer de behövs för att kunna köra. Och det här kanske inte låter helt nytt och jag menar mycket riktigt, i många år så använder man ofta virtuella maskiner eller olika typer av pakethanteringssystem för att åstadkomma någonting liknande. Och här till höger ser vi då den grundläggande skillnaden mellan en container och en virtuell maskin. En virtuell maskin gör i stort sett samma sak, men den har med sig ett helt operativsystem med allting vad det innebär. Så att en virtuell maskin blir mycket större utrymme, den ger mer overhead och jag menar, det tar flera minuter att boota en dator och ett helt operativsystem medan en container kan starta på några sekunder. Och det är också lite svårare att bygga en så kallad image för ett operativsystem eller en virtuell maskin jämfört med att bygga en liten image för en container, vilket de flesta utvecklare klarar av. Operativsystem, virtualisering med en virtuell maskin kanske också är lite mer säkert eftersom man skyddar applikationerna mellan varandra, men det där börjar suddas ut allt mer med modern teknik. Det finns ju även en del portabilitetsaspekter där virtuella maskiner traditionellt sett har varit något mer portabla än containers. I kontrast då är kanske containers lättare att använda och mer lättviktiga. Man skulle kunna jämföra det med från den förra bilden att container är lådan vi skeppar vår applikation i medan virtuella maskinen kanske blir hela fraktskeppet eller tåget. Det kanske inte är riktigt den abstraktionsnivån man behöver om man bara vill utveckla ny funktionalitet. Kubernetes är då ett system som används om man vill köra många containers på ett kluster av servrar som brukar kallas för noder i Kubernetes. Och det här kan vara på fysiska servrar eller så kan Kubernetes i sig köra på virtuella maskiner. Och här har man fått till en väldigt trevlig applikation på så sätt att du som är användare av Kubernetes specificerar vilket tillstånd du vill att din container eller din applikation ska befinna sig i. Sen sköter Kubernetes väldigt mycket av det underliggande som krävs för att få den här att köra. Om vi tittar här till höger i bilden så ser vi att ett Kubernetes-kluster består av en nod i mitten som är en masternod och sen så finns det flera andra noder som kan köra containers. Och vad Kubernetes gör i stort sett om man ber det köra en
en container att den hittar en eller flera lämpliga noder, startar upp alla containers, kopplar ihop dem med nätverk, sköter lastbalansering mellan dem och så vidare. Kubernetes kan också skala dessa containers om du behövs mer eller mindre kapacitet över tid. Om en container skulle krascha startar Kubernetes om den. Om en hel nod skulle krascha kan den också startas om eller läggas till flera noder. Och det finns även smidiga mekanismer för att driftsätta eller dra tillbaka olika versioner av programvara. Och innan Kubernetes kom så försökte vi på Elasticsearch åstadkomma en liknande lösning för en enskild tjänst som vi utvecklade. Och kontenten av det hela var att om man ska få all typ av funktionalitet här för lastbalansering, upptäcka olika tjänster och så vidare, redundans och feltolerans, måste man i stort sett uppfinna halva internet från grunden om man vill göra det här i en sluten miljö. Medan Kubernetes sköter allt det här automatiskt. Så varför ska man då använda Kubernetes? Det är ett väldigt hypat ord just nu och många använder det. Och det kan ju se bra ut att ha på sitt CV att man har använt Kubernetes. Precis som Dilbert-serien här till höger illustrerar så föreslås oftast Kubernetes som lösning på olika typer av problem i att köra applikationer i molnet. Ur ett tekniskt perspektiv kan man säga att man behöver Kubernetes om man har en applikation som består av fler olika containers än vad du kan rymma på en enda server. Om du inte har det utan du bygger en liten applikation som du kan köra på en server, då behöver du oftast inte Kubernetes. Ur ett lite bredare perspektiv skulle man kunna säga att Kubernetes möjliggör att man enklare kan leverera ny funktionalitet och få ut nya features. Det kan bli kostnadseffektivare att drifta sina containers. Man får stöd med att göra mer redundant programvara, få högre tillgänglighet. Och det finns även ett plattformsoberoende. Så om du kör Kubernetes så får du en väldigt liknande miljö om du kör lokalt i ditt datacenter eller om du kör ute i ett publikt moln. Är vi klara då? Nej, snarare ska man säga att Kubernetes och containers är mer verktyg för en transformation mot det vi brukar kalla för cloud native. Och det här begreppet ska vi titta lite mer på inom kort. Men rent organisatoriskt så finns det en undergrupp av Linux Foundation som heter Cloud Native Computing Foundation. Som försöker, eller har som syfte att öka användningen av den här typen av tekniker för att bygga ny och modern programvara. Med container, Kubernetes och relaterad teknik. Som bara funnits några år men har ett enormt moment. Om vi tittar på den officiella definitionen av cloud native så pratar man om att man kan bygga och köra skalbara applikationer i moderna miljöer som är dynamiska. Och det här kan vara publika moln, privata moln eller någon blandning. Sen finns det olika tekniker som containers, service meshes, microservices, immutable infrastruktur och så vidare som är exempel på hur man kan göra det här. Och det man vill uppnå är att man vill få löskopplade system som är robusta, hanterbara och går att observera. Kombinera det här med automation så gör det enklare att liksom oftare göra stora ändringar med högre förutsägbarhet. Ganska vagt och ganska tekniskt. Om vi försöker översätta det här mer till klartext så säger vi att cloud native är en samling tekniker som gör det möjligt för organisationer att bygga modern programvara och då leverera det som en tjänst till sina användare. Och framförallt är fokus på att utvecklare enklare och snabbare ska kunna införa förändringar till lägre kostnader och eller med mindre fel. Och ett fokus här är ju automatiseringen i hur vi levererar en ny programvara. Så det handlar egentligen inte om en migrering till molnet eller moln överhuvudtaget. Så ordet cloud native är ju ganska, ska vi säga, det finns en viss paradox i det hela. Att det handlar väldigt lite om cloud utan snarare hur man bygger modern programvara som skulle kunna köras i molnet. Vad vi har sett på ytterligare effekter man får med att göra en sån här transformation till cloud native är att ofta upplever utvecklarteam ökad arbetsglädje, att man får jobba med modern teknik som faktiskt gör dem mer produktivare. Och det finns även en fördel inom rekrytering. Om man då är ett mindre bolag som säger att vi har en modern teknikstack och vi jobbar med Kubernetes som många utvecklare är väldigt förtjusta i, så blir det lättare att
rekrytera ny personal. Jaha, hur blir man då cloud native, eller hur gör man då en sån här transformation? Det här organisationen CNCF, som den heter, har definierat då vilka verktyg som finns för att bli cloud native i något som brukar kallas för CNCF landscape. Och här listar man då 1300 mjukvaruprojekt inklusive Kubernetes och en hel del olika partners som molnleverantörer, tjänsteleverantörer och så vidare. Vi på Elasticsearch är stolta över att vara med på ett litet hörn av den här kartan. Men jag menar, naturligtvis, det är helt oöverskådligt. Det går inte att börja titta på 1300 olika projekt för att fundera på hur man ska göra en sån här transformation. Så då har man också definierat någonting man kallar sin trail map, eller på svenska en ledkarta med lite olika riktlinjer för hur man då inför cloud native teknik inkrementellt. Och det här har vi sett hos många av våra kunder och partners, att många organisationer följer ungefär den här ledkartan, men kanske inte exakt i den ordningen, och väldigt få går liksom hela vägen. Vi ska titta lite på en del av de här första stegen för att förstå vad det innebär, hur man gör det och vilka effekter man får. Det första steget enligt den här är containerisering, och en kortsiktig lösning här är att man tar sin befintliga applikation och så stoppar man in den i en container. På engelska brukar man kalla det här för forklifting eller kanske gaffeltrucksprocess, det vill säga att man tar allting man har och stoppar in det i en container. Och ja, det går att köra den containern och går att köra den containern i Kubernetes, men man kanske inte får en del av de här positiva effekterna av det, utan ett långsiktigt mål är snarare att bryta upp sin mjukvara i olika mikrotjänster för att få det hela mer portabelt och att kunna göra utvecklarna mer produktiva. Mikrotjänster skulle man kunna motivera som följer att redan på 60-talet fanns det en amerikan som heter Conway som observerade att varje gång en organisation ska ta fram ett mjukvarusystem så lyckas man alltid ta fram någonting som är en kopia över hur den här organisationen ser ut och hur den kommunicerar. Så om man har en ganska komplex process eller ett onödigt arbetsflöde och så beställer man ett mjukvarusystem, så får man någonting som gör precis det där. Och i mer rimligt moderna organisationer betyder det oftast att man bygger ganska stora applikationer som innehåller mycket komplex funktionalitet, och då har man då stora team som ansvarar för att implementera och driftsätta den här. Ett alternativt mål är att försöka bryta isär det hela mycket mer så att man använder löskoppling, man har asynkrona tjänster, man tänker sig någon typ av tjänstebaserad arkitektur, och då har man då mycket mindre team som varje litet delteam ansvarar för att leverera en hel tjänst och kanske även drifta den delen av tjänsten. Och då finns det fördelar som att då kan man varje litet team välja vilket programmeringsspråk ska vi använda och så vidare. Och här nere till i bilden ser vi då skillnaden mellan någon typ av traditionell arkitektur som har flera olika lager, kanske klienter, webbserver, applikationsserver, någon typ av databasbackend. Och då har man då stora team som jobbar på respektive funktion här. Sen så har man en heroisk insats varje gång man ska leverera en ny funktion, för att alla dessa team måste integrera och synkronisera och testa ihop och leverera allting. Och det kanske man gör då enstaka gånger per år bara, eftersom det verkligen är en enorm process. Medan med mikrotjänster så varje litet eget team deklarerar sin tjänst via ett API, och så får de själva välja då när man ska leverera en ny funktion. För stora organisationer kan ju det här ge väldigt, väldigt många tjänster, som vi ser på bilderna här till höger. Jag tror att det är bilder över Amazon och Uber. De till vänster och höger, som det blir nästan som en stor dödsstjärna med hundratals tjänster som pratar med varandra. Men varje tjänst är oberoende, byggs av ett litet team och kan uppdateras utan att man ändrar på allting annat. Det här ger effekter som att varje team blir mer självständigt och kan utveckla. De kan driftsätta, de kan skala upp en tjänst, och om det är någonting som inte funkar kan de kasta bort kod utan att koordinera med alla andra team. De kan också välja de verktyg som de föredrar, och det ger en skalbarhet åt organisationen. En möjlig nackdel med mikrotjänster är att det blir väldigt komplext speciellt ur ett driftperspektiv. Om vi säger att man felsöker någonting så vet man ju kanske inte riktigt vilken tjänst det hela problemet uppstod.
finns ett exempel här från Twitter, någon som säger att när vi gick över till mikrotjänster så blev det, varje outage blev som någon slags mördermysterium. För vi vet inte riktigt vilken av mikrotjänsterna som egentligen var den felaktiga. Om vi tittar på nästa steg i den här trailmappen så säger man att nu ska man då börja använda, om vi först har kontinuerat vår applikation så ska vi sedan använda kontinuerlig integration och deployment. Och jag skulle säga att oftast är det här inte steg två, utan de allra flesta organisationer har kanske någon typ av kontinuerlig integration så att man automatiskt bygger ihop kod. Men målet med det här då är att man automatiskt bygger, testar och driftsätter ändringarna i källkoden. Kanske initialt till någon typ av testmiljö eller så kallad staging. Och så småningom kanske ganska automatiskt hela vägen till produktion. Man har en process för att automatisera hur man introducerar ny funktionalitet. Hur man tar tillbaka ny funktionalitet som inte riktigt motsvarade förväntningarna. Och hur man utför testning. Och vad vi har sett idag är att väldigt många har till en lösning för kontinuerlig integration. Jag ska säga att majoriteten använder kanske Jenkins som en server som automatiskt bygger ihop alla ändringar i programvara hela tiden. Men väldigt få har då lärt sig att, ska vi säga, automatiskt rulla ut det här till någon testmiljö eller kanske en produktionsmiljö. Men vi menar att om man ska få full effekt av att man faktiskt automatiskt bygger ihop ny programvara så måste man ju använda det man bygger. Åtminstone i testmiljöer, men gärna i produktion. För det är först i produktion man faktiskt förstår om sakerna fungerar som det ska. Och anledningen till varför man gör det här är helt enkelt att man vill minska arbetsinsatsen för att släppa ny programvara. Om ni minns vad jag nyss sa om att innan man gick över till mikrotjänster kanske man lyckas lansera ny programvara ett par gånger per år. Vad vi ser idag att stora moderna organisationer som har helt tagit till sig Cloud Native kan leverera ny funktionalitet i produktion flera gånger per dag. Och då krävs det naturligtvis en helt automatiserad process för det. Om man nu har kontinuerat och man har löst CI/CD-problemet så är nästa steg att orkestrera containern. Och i korthet börja använda Kubernetes. Definiera applikationerna med Helm som är en pakethanteringsliknande funktion för Kubernetes som gör det enkelt att beskriva vilka applikationer man vill köra i Kubernetes. Och det finns en del andra motsvarande projekt. Och varför gör man det här? Jo, helt enkelt för att om man börjar ha många containers så måste man ha ett sätt att hålla reda på och hantera alla dem. Man vill få robustheten, kanske prestandan Kubernetes erbjuder också effektiviteten i att man kan utnyttja servern på ett bra sätt istället för att själv hålla reda på exakt vilken container kör på vilken server. Och återigen då att lansering och återkallande av nya features blir mindre dramatiskt. Nästa steg, vilket är väldigt viktigt om man har tänkt sig att man ska ha sitt Kubernetes-kluster och börja använda det i produktion, det är att man lägger till observerbarhet, det vill säga man får en insikt i vad som händer i systemet och kanske lite analys av det. Och då brukar man prata om tre olika delar. Det första är metrics, det vill säga att man monitorerar olika aspekter av miljön. Man kan mäta saker på hårdvarunivå, liksom vad är användning av till exempel CPU och minne i Kubernetes-klustret. Man kan mäta saker på containernivå. Hur mår en viss applikation? Och man kan även då mäta applikationsspecifika metrics. Det kan vara liksom, hur många användare har man i ett visst system? Hur ser användarupplevelsen ut och så vidare? Nästa del av observerbarhet är att man loggar. Det vill säga att man sparar all typ av output som dessa containers ger. Det brukar man oftast göra i någon typ av centraliserad miljö. För man sparar inte liksom bara i lokala filer. Utan man samlar in alla loggar från alla applikationer på ett ställe. Sen kan man då kanske söka eller analysera de här loggarna efter olika fel eller problem. Och en tredje del av observerbarhet är det som brukar kallas för tracing. Och om vi säger att metrics och logging är helt vitalt för att köra någonting i produktion.
tracing handlar snarare om att man ska kunna spåra hur olika tjänster anropar varandra. Och om man inte har en ganska stor och komplex mikrotjänstarkitektur är det här kanske inte helt nödvändigt. Men om man börjar ha många olika tjänster och man vill kunna se prestandavariationer, förstå vart det finns flaskhalsar eller bara debugga mer komplexa interaktioner, så behöver man någon typ av tracing. Som helt enkelt går ut på att man taggar upp nätverksmeddelanden som skickas mellan tjänster och sen så spårar man och visualiserar dessa. Och målet med all observerbarhet är helt enkelt att förstå vad händer i systemet medan det kör. Och det är ju kritiskt för driftpersonal som vill kunna hålla igång det här systemet, men det är även bra feedback till utvecklarna. Okej, så om man nu har infört de här fyra första stegen så ska jag säga att då är man ganska redo att faktiskt driftsätta någonting i produktion. Man har en kontinuerlig applikation, man har kontinuerlig integration och deployment, man har använt Kubernetes för att köra dessa applikationer och vi har lagt på lite observerbarhet. Det är, för ganska många är det klart här. Vad CNCF sen rekommenderar som ytterligare steg är att man börjar använda mer komplexa mekanismer, kanske som olika sätt att upptäcka tjänster, som kallas för service mesh, som är ett mer programmerbart sätt att koppla ihop sina mikrotjänster och lastbalansera mellan dem. Man kan titta på olika inställningar för hur man kopplar ihop tjänster med nätverk och olika policies för det. Man kan koppla på olika typer av databaser och lagring. Man kan definiera hur man strömmar data mellan tjänster, hur man använder meddelande köer och andra abstraktioner. Man kan utöka sin Kubernetes-miljö genom att ha ett eget register med sina containers. Ett vanligt mönster här är att man annars kanske använder ett publikt register. Exempelvis finns det något som heter Docker Hub som är en massa färdiga containers som finns ute på internet man kan återanvända. Men det kanske inte passar för alla. Jag menar, en del kanske har säkerhetskrav som gör att det inte bara är okej att ladda ner en container från internet och börja köra den, utan man har sitt eget register och som säkerhetsskannar man alla containers som finns i dessa register och har bara ett par godkända som man får basera det på. På samma sätt så finns det en del olika alternativa runtime som gör att man kan köra sitt Kubernetes-kluster med extra säkerhetsnivåer och få en funktionalitet som är mer liknande den abstraktion och isolering man har i en virtuell maskin snarare än i en container. Men som sagt, det här är ganska ovanliga saker. Slutligen finns det olika mekanismer för att distribuera och uppdatera programvara. Men återigen, jag ska säga att steg 5-10 i denna roadmap är inkrementell funktionalitet som kan vara bra för vissa användningsfall. Absolut ingenting som man ska implementera i nummerordning. Och ofta klarar man sig ganska bra med steg 1-4. Och som ni ser på bilden här till höger så har CNCF faktiskt ritat ut en drake här längre ner på roadmappen. Så det här verkar vara någon slags okänt territorium. Eller Herbie Dragon som det stod på gamla medeltida kartor. Så det är inte alla som ska gå så här långt längs leden. En sak som CNCF inte alls säger och vi upplever som den stora orsaken till frustration och misslyckade implementationsprojekt med Kubernetes och Cloud Native att man inte riktigt har förstått förberedelserna. Och det här är ganska dåligt dokumenterat, men om man funderar så sägs det ju lite implicit att om man ska dra nytta av Kubernetes, containerisering och Cloud Native ska man ha en modern applikation. Ja, vad är det då? Ja, men då kan man ta inspiration exempelvis från det här 12-factor app-manifesto som säger hur bygger man en modern applikation som ska kunna köras som en tjänst i molnet? Då finns det lite olika aspekter. Jag ska inte gå in på allting. Men exempelvis att olika beroenden borde deklareras som miljövariabler och kanske inte finnas hårdkodade kod eller i olika icke-standardiserade konfigurationsfiler. Man måste kunna få en skalbarhet genom att man skalar ut. Det vill säga att applikationen ska vara ganska stateless. Om det finns någon typ av tillstånd i applikationen ska antingen ligga i klienten eller liksom backas mot en databas eller en fristående storage. Så det ska inte finnas tillstånd inuti applikationen.
Och det ska kunna skapas fler eller färre kopior av applikationer eftersom man kör. Och jag menar, Kubernetes jobbar på ett sätt som att Kubernetes kan när som helst egentligen få för sig att ja, men nu stänger jag ner en viss container så startar om den på en annan maskin. Och om din applikation inte är byggd för det här så kommer du få problem. Så om man har tänkt sig börja använda Kubernetes så måste man fundera på att är min applikation faktiskt anpassad för att köra i den här typen av dynamiska orkestrerade miljöer? Och det här 12-faktorsmanifestet ger som en bra startpunkt för vad det faktiskt innebär för applikationen. Sen ska vi erkänna att vi har hjälpt en del kunder och partners att containerisera och köra Kubernetes för applikationer som inte uppfyller de här kraven. Och det blir ju inte lika bra helt enkelt. En annan aspekt som man ofta pratar om här inom Cloud Native är det här med immutable infrastructure. Och tanken här är att man inte ska ha en manuell administration av servrar, infrastruktur eller annat. Så man ska alltså aldrig laga eller patcha eller uppdatera någonting. Så om det är någonting som är fel, då återskapar man bara en ny server eller en ny komponent från en mall. Och här finns det en liknelse som brukar kallas för pets versus cattle. Att man ska inte hålla på och gosa allt för mycket med infrastrukturen, utan man ska behandla den mer som boskap och standardiseras förlopp för det hela. Och anledningarna här är ju helt enkelt att det blir mycket enklare underhåll. Det blir förutsägbart eftersom det blir inga specialfall med en liten server som någon har uppdaterat operativsystemet på som funkar lite annorlunda. Och det blir ju helt enkelt mer tillförlitligt. Och det här konceptet kan man ju applicera mycket bredare än bara infrastruktur. Det vanligaste är att man tänker infrastruktur som kod. Då finns det olika verktyg, exempelvis ett ganska populärt som heter Terraform, som gör det möjligt att beskriva i kod hur infrastrukturen ska se ut. Men man kan även tänka sig att all konfiguration som finns för dessa körande tjänster också ska vara kod. Och här är ett ganska vanligt begrepp, GitOps, det vill säga att en människa ska aldrig säga åt infrastrukturen att den ska uppdateras eller deploya någonting nytt i klustret, utan snarare så säger man att den konfigurationen som är den sanna och rätta finns versionshanterad, och om det där ändras så kommer alla körande kluster att gå till Git i det här fallet och hämta hem ny konfiguration och sedan uppdatera den. För om man jobbar på det här sättet så vet man ju att om vi har gjort en ändring av konfigurationen så kommer ju så småningom alla körande system att konvergera mot denna enda sanna konfiguration. Och det här är väldigt, väldigt bra i exempelvis i miljöer eller i affärsbranscher där man har regulatoriska krav som säger att man måste kunna garantera en viss konfiguration och man måste kunna visa på alla uppdateringar och ändringar. Så om man då har all konfiguration i Git så har man helt enkelt sin historik över alla commits som säger att om det här är exakt vad som hänt med vår infrastruktur under det senaste året. Och ett ytterligare steg att dra det här är att man använder även all typ av policy som kod. Så om man har vissa typer av accessrättigheter eller säkerhetsinställningar så går det här att göra programmerbart i kod. Där finns det ett CNCF-projekt som heter Open Policy Agent. Där man i stort sett programmerar ihop alla säkerhetspolicies man ska ha. Sen då kan man versionshantera de här och visa att ja, men det här är hur säkerhetspolicyn såg ut. Och sen finns det loggar på allting som sker. Det liksom blir väldigt automatiserat. En slutlig reflektion jag skulle vilja göra är att jaha, men det här med Cloud Native, hur hänger det ihop med DevOps? För många tänker att ja, men vi ska jobba agilt, vi ska anpassa oss, vi ska börja göra DevOps. Och här skulle jag vilja säga att målet för båda de här metoderna är att vi ska öka produktiviteten. Men jag skulle vilja säga att DevOps fokuserar väldigt mycket på kultur och processer. Hur bygger man upp team? Hur jobbar team? Hur ser ansvarsfördelningen ut? Medan Cloud Native handlar mer om fokus på mjukvaruarkitekturen. Olika verktyg som finns. Och det här Everything as Code som jag nyss beskrev. Men detta sagt så passar de här oerhört bra ihop. Så om man har tänkt sig ett DevOps arbetssätt och en kultur så finns det väldigt många verktyg inom Cloud Native-sfären som underlättar denna process och denna förändring. Och jag menar motsvarande, om man ska anpassa sig och börja använda Cloud Native-tekniker, passar det här ypperligt ihop med DevOps med liksom agilt tänkande korta cykler om du når målet var att leverera ny funktionalitet snabbare.
Så sammanfattningsvis ska jag säga att containers ökar portabiliteten hos mjukvaruapplikationer och gör utvecklarna lyckliga och nöjda. Och Kubernetes gör det enkelt att köra många containers på ett robust och skalbart sätt. Men att de stora fördelarna i den här tekniken uppnås när man gör en övergång till att använda Cloud Native lite bredare. Och då fanns det olika steg för att inkrementellt börja övergå till Cloud Native. Och så fanns det också, låt oss säga det, 12-faktors-applikationen som var en startpunkt för att när det är dags att övergå till Cloud Native. Och om man inte har en sån modern applikation så kommer man inte få de här fördelarna. Så, tack så mycket för att ni lyssnade på mig och jag tar gärna frågor och kommentarer. Ja, precis. För er som inte har upptäckt chatten så finns det ett litet fönster där det står Q&A. Och det, antingen är det ingen som har upptäckt det, Johan, eller så är det, var det så vansinnigt tydligt det du berättade för oss. Så att det inte finns några frågor. Men vi lämnar väl öppet för att ställa några frågor. Om det nu inte finns frågor just nu ifrån åhörarna så skulle jag vilja fråga dig, Johan, om man nu är ett litet företag, hur pass stor ska man vara för att börja jobba på det här sättet? Det låter ju ganska avancerat att börja jobba på det här sättet. Eller kan man göra det själv eller behöver man hjälp av någon? Kan du berätta lite grann kopplat till det? Ja, jag skulle säga att någonstans när man börjar vara ett fullt team av utvecklare, kanske man är 5-8 personer eller någonting som bygger programvara gemensamt, försöker få ny funktionalitet och man kanske har hittat någon lättviktig agil process, att man har någon liten typ av sprint och man sätter mål och man säger att ja, men du ska försöka leverera det här och så vidare. Där någon gång börjar det vara värt att ta till sig de här teknikerna. Mm. Liksom på, som en organisation då. Då har man kanske oftast en minimuppsättning i 4 utvecklare och en 5:e utvecklare som också har ett öga till infrastrukturen. Och om man då kommer igång och kör en managerad Kubernetes-tjänst ute i någon typ av moln så att det är någon annan som kör klustret åt dig och du mest bara använder av Kubernetes, så är det inte så mycket man behöver tänka på, utan det är bara att paketera ihop applikationen så att det kan köra i Kubernetes. Så där någonstans, ja, börjar det vara rimligt. Mm. Om man är ännu mindre än så har man oftast kanske en så pass enkel applikation att man inte behöver köra Kubernetes, utan den kan köra i en container eller på en liten server någonstans. Men det här är också en investering i framtiden, för framgångsrika programvaruföretag tenderar att växa och bli fler och fler utvecklare. Och om man har infört den här typen av tekniken och arbetssätten tidigt har man ju utmärkt start för att sen skala bolaget och utvecklingsavdelningen också, snarare än att man väntar tills man är 50 personer och säger att ja, men det här funkar inte, nu måste vi införa något nytt. För det är ju en betydligt större förändring då. Mm. Om jag nu är ett sånt litet bolag och eller jag har nått mina 4-5 utvecklare, är det här någonting som alla driftleverantörer kan hjälpa mig med idag? Eller hur ser det ut? Ja, det ser ju lite olika ut. Det är ju, om vi istället får ta på oss hatten och säga att vi är datacenterägare, så det är en ganska komplicerad process att leverera en Kubernetes-tjänst. Det är väldigt många rörliga delar i Kubernetes. Så i dagsläget är det ju oftast större providers som har någon typ av lösning. Vad vi annars ser är att hos mindre leverantörer är det ganska vanligt att de erbjuder en plattform med virtuella maskiner och att kunder kanske då köper ett par sådana virtuella maskiner och själva installerar och driftar sin Kubernetes-miljö. Men vi på Elasticsearch har sett ett stort sug efter att köra Kubernetes, kanske inte bara ute i de stora amerikanska molnen utan även på hos mindre olika leverantörer. Vi samarbetar med flera mindre molnleverantörer både i Sverige och Europa om att ta fram ett managerat Kubernetes-erbjudande. Det ska bli enkelt för mindre företag att komma igång och bara använda Kubernetes. Inte nödvändigtvis drifta en egen Kubernetes-tjänst, för det är mer komplext. Mm, det kan ju vara komplext i sig. Om man nu tycker att din presentation var kanonbra, Johan, och så vill man
komma åt och titta på de här slidesen i efterhand, kommer du att publicera dem någonstans och var i så fall? Ja. Har vi någon? Jag tror att vi stoppar dem på vår hemsida helt enkelt. Hoppa. Kan du beskriva vad som är bästa sättet för att snabbt komma igång med ett Kubernetes-kluster? Den här magiska silver bulleten, kan du ge oss den? Ja, jag skulle gå till någon av de här stora molnleverantörerna som Amazon, Google eller Azure och helt enkelt bara klicka på en knapp och säga att jag vill ha ett Kubernetes-kluster. Och då får man igång ett. Och då är det ju helt enkelt att du får tillgång och kan köra dina applikationer i Kubernetes, men att molnleverantören då kör klustret åt dig, så du behöver inte fundera på någonting vad masternoder heter eller sånt. Sen finns det också flera olika, ska vi säga, diverse olika utbildningsmiljöer. Det finns bland annat något som heter Minikube. Man kan köra på sin egen laptop så man får ett litet kluster, och andra lösningar där man i stort sett kan få prova på lite Kubernetes i webbläsaren utan att ha ett riktigt kluster. Sen finns det ju en uppsjö av guider och utbildningsmaterial och sånt. Det är ganska lätt att komma igång idag, ska jag säga. Det låter ju jättebra att man kan komma igång på ett enkelt sätt. Men om man nu, vi har en fråga till här. Om man jobbar i en större organisation som sitter fast i ett on-premise-tänk, alltså som har sitt eget datacenter och vi har det i allt, alla strukturer, alla processer. Hur skulle du råda dem att komma in i ett vi vill jobba i molnet-tänk? Ja, jag skulle vilja säga att det kanske inte är nödvändigtvis att vi vill jobba i molnet-tänk. Men om vi säger att om man vill go cloud native och att man vill använda den här moderna typen av sättet att utveckla och drifta applikationer, så det är ju fullt möjligt att man då installerar och sätter upp sitt eget datacenter som med Kubernetes, vilket då även ger en fantastisk portabilitet, så att de applikationer man kör on-premise då kan ju så småningom kanske flytta ut i molnet om de är containeriserade och orkestrerade av Kubernetes. Men vad vi oftast ser som en framgångsfaktor, det är ju inte att man går tillbaka till ritbordet och försöker tänka allt nytt, utan att man tar en utvald liten applikation som är enklare, kanske som är mer designad enligt de här 12-faktor-manifestet, och sen så provar man att köra, stoppa in den i en container och köra den i Kubernetes. Sen när man ser att det funkar, man kanske lägger på observerbarheten och faktiskt provar att köra den i drift. Kanske på ett eget litet lokalt Kubernetes-kluster. Det brukar bli en typ av aha-upplevelse. Ja, men det här går ju faktiskt bra. Och vad vi ser i många stora organisationer är att systemutvecklare förstår Kubernetes. De vill ha Kubernetes och de verkligen som driver en användning av Kubernetes, medan från ett driftperspektiv så är fördelarna kanske lite mindre uppenbara. Men att en driftavdelning för någon som äger ett eget datacenter för att behålla sin relevans och vara liksom up to date och vara ett fullgott alternativ på lång sikt, kommer ju också behöva använda den här tekniken. Så det handlar helt enkelt om att ligga med i framkant både för utvecklingsperspektivet och från ett driftperspektiv. Men många framgångsrika Kubernetes-resor i korthet att välj en liten avgränsad applikation, gör en liten proof of concept, och om det är möjligt av kanske dataskyddsskäl eller policyskäl att köra den här ute i ett publikt moln, är det lättare sätt att komma igång och testa den. Men annars, ja, sätt upp ett litet Kubernetes-kluster on-premise. Och sen när man har kört det här, man märker fördelarna, man märker att utvecklarna tycker att nu är det mycket lättare för oss att leverera funktionaliteter så här vi faktiskt vill jobba. Så brukar man få en liten snöboll i rullning och sen kommer resten med så småningom. Det låter jättebra. Vi har en fråga från en av åhörarna som beskriver att de aldrig har jobbat just med Kubernetes, men de använder något som heter Docker Swarm. Och vill veta om du kan beskriva vilka fördelar det har att jobba med Kubernetes och vad det skiljer i arbete för att komma igång med det. Därför att de har hört från sina kollegor att de borde jobba med Kubernetes, men det var alldeles för mycket jobb att sätta igång det med en faktor. Ja, men precis. Ja, men exakt.
dock är det ju standardiserade formatet att för containers och containerisering helt enkelt. Och då finns det lite olika verktyg där i runt Docker, bland annat som heter Docker Compose, som gör att man kan köra flera olika containers på en dator. Och sen kom Docker också med någonting som heter Swarm, som var flera sammankopplade maskiner som körde flera containers. Och ungefär samtidigt började Kubernetes komma, och det fanns en del andra liknande lösningar från Mesos och HashiCorp och allting. Men communityt valde helt enkelt Kubernetes. Jag ska inte säga att det är bättre. Kubernetes är lite mer komplext än Docker Swarm. Men det har liksom blivit ett sånt moment runt Kubernetes och så många olika hjälpverktyg där omkring. Så på något sätt känns Kubernetes mer framtidssäkrat. Men rent ur ett tekniskt perspektiv är det väldigt liknande funktionalitet i Docker Swarm. Den kanske är något mer begränsad, men den är enklare att använda. Men om man har lyckats implementera Docker Swarm så kommer man ju säkert att komma igång på ett bra sätt med Kubernetes också. Så det är som alltid det som är faran med så här ny modern teknik, att det finns många olika alternativ och man vet inte riktigt vad man väljer. Så även om det kanske verkar bra en dag, så kan det visa sig om ett par år att man köpte Betamax medan egentligen var det VHS som hela världen skulle ha som videobandspelare. På samma sätt var ju Docker Swarm, hade ju jättemoment ett tag, men nu är det som Kubernetes som gäller. Så det kan alltså vara så att den här personen som du ställer frågan, det kan finnas en fördel att man har kommit igång med Docker Swarm, för man har det tänket och kan göra en migrering till att börja jobba med Kubernetes istället, eller? Ja, absolut. Ja, har vi fler frågor ifrån chatten? Eller har vi fler frågor att skriva i chatten? Just nu så ser det ganska tomt ut på chatten, och det har varit jätteintressant, Johan, att få ta del av det och få en inblick i det. Vi har ju en liten tanke på att kanske göra några uppföljare tillsammans också framöver, så vi finns väl anledning att återkomma om det framåt. Och finns det nu inga fler frågor, så skulle i alla fall jag från Data Center Innovation Region vill jag tacka Johan och Elasticsys för att vi kunde genomföra det här tillsammans. Och tacka alla er som har varit med och lyssnat med oss idag. Och om inte Johan har några avslutande ord som du vill säga, så skulle jag vilja citera en god vän och kollega i branschen, att vill man bli omtyckt så börjar man i tid, men vill man bli älskad då slutar man i tid. Så nu ger vi er några minuter faktiskt för att kanske hinna pudra näsan och fylla på kaffet innan mötena och aktiviteterna klockan 13 börjar. Så jag tackar för mig och fått möjlighet att vara med och moderera i panelen idag, och lämnar sista orden till Johan. Då säger jag också tack så mycket, Annika, och tack till alla er som lyssnade. Ha en bra dag.